Vänta, jag ska ta använda den här ugnen. Ja, och mina fantastiska följare, några av dem i alla fall, håller faktiskt på och planerar en Galentine's kalas. Och vet ni vad Galentine's är? Det är nämligen så alla hjärtans dag har varit. Men man kan fira alla hjärtans dag med sina kompisar. Man kan antingen göra det på alla hjärtans dag, eller så kan man göra det några dagar efter eller några veckor efter. I alla fall så har vi planerat att vi ska ha Galentine's Day. Och det betyder att man firar med sina kompisar. Och firar att man faktiskt gillar ens kompisar så himla mycket och så. Och det tycker jag är så roligt. Så just nu är jag hos min granne. Mitt hus ligger där som ni ser. Och jag håller på att baka. För alla vi bakar en massa grejer. Så att jag behövde låna ugnen här. I reklamsamarbete med pandai.se så vill jag bara säga. Min fina midjeväska finns. På pandai.se. Snygg va? Okej, vi står i kö här och får baka mer grejer i ugnen. Och nej! Oh, jag hade inte tänkt att det skulle bli spöregn. Men det är det. Oh, nej, bara det inte börjar åska också. Hörde jag åskan eller? Jag tror det börjar åska. Åh, alla ser så ledsna ut. Åh, nej. Oh! Nu kan jag ta mina cupcakes. Då kommer jag försöka springa tillbaka och rädda mina cupcakes till mitt hus. Åh nej, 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 nej. Skynda er nu, skynda. Ah, det blir så kallt. Det rinner ner vattenlös ryggen. Oh my god. Okej, vad händer med alla andra? Okej, kalkonen frös. Vad menar du med det? Jag vill inte ha någon kalkon. Vi ska äta en massa godsaker. Det är det som är det viktigaste. Mina cupcakes som jag har gjort här står här nu och jag måste ju nästan ta och poppa en sån här. Yay! Och så ramlar en massa hjärtan. Får man ta? Ja, det är klart. Amish verkar ha lite problem med kalkonen här. Inte för att jag kommer att äta den här kalkonen, men det är säkert någon annan som kommer att göra det. Men gud vad alla äter, de äter och äter och äter. Vad händer om man tar en citron och äter? Oh, skulle ni klara av att äta en citron eller? Skulle ni det? Ah, det skulle inte jag göra. Okej, vänta. Är det någonting jag har... Extrinsatta nyheter. Vi har väldigt viktiga nyheter till alla som bor i området Bloxburg. Vi kan nu meddela att en mycket hemsk sak kommer att hända alldeles strax. I Bloxburgs nyheter. Nej, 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 stäng inte av. Det var ju jätteviktigt. Vänta, vad sa han för någonting? En person som heter Jenna the Hacker går just nu lös i stadens gator. Ni måste omedelbart, och jag säger omedelbart, stänga fönster och dörrar. Det verkar nämligen så att det är rymling som är på fri fot i Bloxburg. Och polisen vet inte vart den här rymlingen är. Och det värsta är att den här brottslingen kan vara nära oss. Stäng alla dörrar och fönster. Stäng alla dörrar och fönster. Vi måste ha en krissamling här. Jag skriver, alla samlas i mitt rum. Kom. Följ upp efter mig här. Kom, alla samlas i mitt rum. Så. Nu har vi verkligen... Jag stänger här. Så, alla samlas i mitt rum. Jag måste berätta någonting. Det är en fånge som har rymt ifrån Bloxburgs fängelse. Och den här fången kan vara här. Alltså nära oss. Kanske till och med i vårt hus. Fången kan vara här i vårt hus. Alltså jag vet inte. Alltså alla blir chockade. Vad ska vi göra? Vi måste göra någonting. Vi får leta, skriver Summer. Men ska vi verkligen leta? Det här är jätteläskigt. Vågar vi verkligen leta? Vad ska vi göra? Okej, Summer tycker att vi ska gå ut och leta. Vi ska se då. Jag tycker att vi ska stänga alla fönster och dörrar. Okej. Vi ska se här. Så har vi stängt alla fönster och dörrar nu. Nu ska vi se. Den är stängd. Den här är stängd. Vad bra. Här uppe då, den är stängd. Ja, perfekt bossy. Nu hoppas jag verkligen att ingen kan ta sig in här.
Det är lite mörkt ute, men jag ser ingen. Inte hittills. Nej, spring inte ut. Vi måste stänga dörrarna. Ingen verkar ha sett någonting alls. Men om jag går upp och kikar lite här, kan vi se om det är någonting. Okej, vi borde inte gå ut. Jag såg någon, jag tror hon hette Jennifer, var det någon som skrek. Vi borde inte gå ut, vi får gå in. Gå in igen. Var det jag som såg syne? Okej, alla fönster och dörrar. Nej! Någon släpper in! Någon har släppt in hacken, Jenna! In i vårt hus! Göm er! Spring upp på mitt rum, allihopa! In i mitt rum! Häcken är här, ja, jag vet att hon är här. Vänta, hon är på dörren. Okej, nu låser jag så ingen annan kan komma in eller ut från det här rummet. Nej. Vad ska vi göra nu? Gråter jag? Jag gråter också, Alfons. Jag lovar, det här är inte något kul. Öppna inte dörren. Vi är fast här. Nej, hon står och tittar in genom våra fönster. Vad ska vi göra för någonting? Kan det vara våran chans att sticka härifrån? Spring nu! Spring! Det här var inte den här rapporten. Jag hade hoppats på att vi skulle... Hon springer efter oss! Har vi inte ens någon bil här? Vi har en bil. Hoppa in i bilen allihopa, vi måste sticka härifrån. Kom igen! Hoppa in! Alla ni andra också. Så. Nu sticker vi... Vi körde på henne! Hon springer efter oss! Nej! Vart ska vi någonstans? Ja, vart ska vi? Alltså, vart ska vi någonstans? Det är så läskigt det här! Vems hus? Var bor ni då? Jag har ingen koll. Jag hade ju inte tänkt att... Häcken Jenna skulle vara här i Bloxburg. Hon har redan varit väldigt, väldigt läskig mot Tomu. Det är mormor Greta! Mormor Greta! Mormor... Häcken, Jenna är efter oss. Kan vi få gömma oss i pandahuset? Oj, säger hon. Ja, kom nu. Kom, vi måste gömma oss. Kan du släppa in oss, snälla, mormor Greta? Vi måste in i pandakvarteret. Och äntligen är vi i säkerhet, hörni. Vi stänger igen här. Så hoppas jag att inte Jenna kommer. Hon kommer, vadå hon kommer? Vadå? Det är Jenna! Vänta. Hon bara försvann. Hon är helt borta. Vad var det som hände? Summer, Bossy, Greta. Vad är det som händer egentligen? Vad tror du hände med Jenna? Kan det vara så att hon är inne i panda i högkvarteret? Jag vet inte. Ha det så bra och håll ögonen öppna, för ni vet aldrig vad Jenna tar och dyker upp någonstans härnäst. Hejdå!